Jag hoppas att ni mår jättebra idag, med mig är det bara fint. Idag tänkte jag göra en get to know me tag, och för er som inte vet vad det är, så är det jag som svarar på massa frågor som gör att ni lär känna mig bättre helt enkelt. Och jag har förberett ungefär 25 frågor som jag tänkte svara på, och har ni några mer frågor så är det bara att kommentera nere i kommentarsfältet, så svarar jag på det. Och för er som följt mig ända sedan dag 1 så vet ni att jag gjorde en liknande sån i en Get Ready With Me. Den första videon jag la upp här på YouTube, där jag berättade lite så här vem jag är och vad jag vill ha ut av min YouTube-kanal och så. Men jag har inte gjort en riktig liksom så här Get To Know Me tag, så jag tänkte att jag skulle göra det idag, där jag svarar på frågor och där ni får lära känna mig bättre helt enkelt. Men utan att tjöta mer så sätter vi igång. Vad heter du? Och jag heter Sanna Högstedt, precis som mitt YouTube-namn. Har du något smeknamn? Nej, alltså jag har inte något smeknamn, eftersom jag har ganska kort namn så till förnamn, så har jag inte det. Men jag vet att alltså, mina kompisar ibland kan ju kalla mig Sannis. Så det är väl typ det smeknamnet jag har i så fall. Hur gammal är du? Jag är 21 år just nu. Jag är född 96. Fyller 22 år i sommar den 8 juli. Vilket stjärntecken är du? Och jag är kräfta. Vart bor du? Jag bor utanför Göteborg i en liten stad som heter Kungälv. Och här bor jag tillsammans med min mamma och min katt. Vad jobbar du med? Jag har inget jobb för tillfället, utan jag är heltidssjukskriven på grund av min diagnos borderline som jag går i terapi för just nu. Så att just nu jobbar jag inte. Sexuell läggning. Jag är bisexuell och har varit hela mitt liv, tänkte jag säga. Det har ju varit bi jämt. Född bi. Alltid bi. Har du partner? Och ja, det har jag. Jag har en flickvän som heter Angelica som är 27 år och bor i Göteborg. Ni flesta har säkert redan sett henne som, för hon är med i mina vloggar ganska mycket och vi har även gjort videos tillsammans och sådär. Så ja, ni flesta känner säkert henne redan. Favoritmat? Jag skulle lätt säga grillat kött. Alltså jag älskar grillat kött på sommaren med typ klyft potatis till och beasås. Alltså alla som känner mig vet att jag är galen i det. Jag tycker det slår allt typ. Och jag tröttnar verkligen inte heller. Favoritfärg. Jag skulle lätt säga att det är en grön som jag har på min kudde där. Ser ni? Den färgen. Jag vet inte hur bra ni ser i kameran egentligen, men ja, grönt. Mörkgrönt är min favoritfärg. Favoritserie. Och just nu kollar jag och min flickvän på en serie som jag sett tidigare som heter The Fosters. Som är en jättebra serie, handlar om ett lesbiskt par som har flera fosterbarn och tar hand om dem och sådär. Det är en drama-komediserie typ. Så jag tycker det är skitbra verkligen. Men annars så gillar jag verkligen såna här såpor mycket. Alltså typ Ex on the Beach Sverige, och nu har vi också börjat kolla på den här Are You the One Sverige. Så såna serier tycker jag om. Favoritparfym. Och vänta lite, jag ska hämta den som jag har för tillfället. Det är den här och kommer från Ralph Lauren, och jag vet inte riktigt vad den heter. Men det är i alla fall, alltså söker man på Ralph Lauren tjejparfym, pink typ, så kommer den här upp. Alltså jag älskar doften på den här. Katt eller hundmänniska? Och jag skulle ju säga att jag är båda, för jag har ju katt, så jag älskar min katt och jag älskar verkligen alla katter. Jag tycker det är så mysigt med katter. Men jag älskar hundar också och jag vill jättegärna ha hund i framtiden, så jag kan inte riktigt bestämma mig, så att jag ser båda. Vad är du för hårfärg? Jag är egentligen mörkblond. Men jag har ju färgat håret mörkbrunt som ni ser just nu. Vad har du för ögonfärg? Jag har väldigt mörkbruna ögon som ni ser. Har du några piercingar? Ja, det har jag. Jag har en i tungan. En i tungan så. Och sen har jag en i näsan här.
och vanliga i öronen, alltså hål i öronen. Och ett litet hål med en ring i tragus, tror jag det heter. Och jag har tidigare haft i naveln också, men den har jag tagit ut. Har du några tatueringar? Och ja, jag har 3 stycken. Den första jag gjorde sitter på ankan, jag ska se om jag kan visa er. Här är min första som jag gjorde där det står mormor, men alla mobbar mig för det är så många som tycker det ser ut som det står marmor och ett hjärta. Men det står i alla fall mormor och ett hjärta, den gjorde jag på hennes födelsedag när hon skulle ha fyllt någonting, jag minns inte vad hon skulle ha fyllt. Men den gjorde jag i alla fall för 4 år sedan till sommaren. Den andra jag gjorde sitter här på min arm och det står manjana manjana med min brors handstil. Jag har en bror som tyvärr inte lever idag och så jag tog hans ett brev som han hade skrivit till mig och så fick de skriva liksom exakt hans M, hans A, N och alltså allting här då. Så det är exakt hans handstil. Och den gjorde jag för typ 3 år sedan tror jag. Och den tredje sista jag har just nu sitter på min hand. Den är lite utsuddad för den är, ja men det blir så på handen nämligen för man skaver så mycket. Men den är en G-klav som bara jag tyckte var snygg att ha där. Och jag älskar ju musik så ja, jag tycker inte alla tatueringar måste betyda någonting heller. Och den här är ju väl mest så här, jag älskar musik, jag tycker en G-klav är snygg och så. Den gjorde jag för typ 2 år sedan tror jag. Vem är din bästa vän? Och jag skulle väl säga att jag har flera bästa vänner och jag umgås lite mer med vissa i perioder och sådär. Så det går lite fram och tillbaka men jag har flera bästa vänner som jag älskar jättemycket. Och de heter Johanna, Felicia, Rebecca, Asha, Miranda, Josefin. Ja, tänk om jag glömde någon nu. Bara för att jag gör en video. Fan vad pinsamt. Favoritaffär. Och jag tänker ju att man pratar om typ klädaffär då. Inte typ favoritmatbutik liksom, eller så här. Och det skulle jag nog säga är H&M i så fall, för att H&M hittar jag typ alltid någonting på. Ganska basic, tråkigt så här egentligen, men H&M skulle jag nog säga. Favoritplats, det skulle jag lätt säga är Rörtången. Det är där jag har en sommarstuga tillsammans med min familj och där spenderar jag typ hela somrarna och så gjort ända sedan jag föddes. Så favoritplats är lätt Rörtången, mitt sommarställe. Vart befinner du dig om 10 år? Och det är en så svår fråga. Om 10 år är jag 31, ska fylla 32. Och jag hoppas väl att jag då har gift mig, för det är en dröm jag har tillsammans med Angelica. Att vi eventuellt har skaffat barn. Och sen har ju vi båda lite typ drömmar om att flytta till radhus någon gång. För hus blir lite för mycket ansvar för oss, för vi är inte så händiga. Det är ju så när man inte har en man i förhållandet. Nej men så, bor i radhus kanske och att jag jobbar med något jag älskar hoppas jag att jag gör. Känsla just nu. Jag har lite ångest faktiskt, jag vet inte riktigt varför. Och det suger att inte veta varför, för då kan jag inte liksom göra något åt det eller försöka fatta varför eller ja, så. Så jag vet inte riktigt varför, men jag har lite ångest just nu. Men annars är jag glad just nu. Vad köpte du senast? Och det är en highlight-palett som ser ut så här. Som jag tänkte göra en video på när jag testar. För jag har hört och sett så mycket bra om det på sociala medier. Och den är svinbillig och man får mycket färger. Så jag tänker att jag ska testa den i en video så fort jag får hem den. Jag borde få den här nu i dagarna. Så att det kommer någon video förhoppningsvis nästa vecka på det. Så ska jag testa och visa det för er. Och sista frågan är, har du några diagnoser?
Och ja, det har jag. För er som har följt mig ganska mycket så vet ju redan vad jag har för diagnoser. Jag har ADHD och borderline. Och jag har pratat om dem i videos förut. Jag länkar både en ADHD-video där jag pratar om den diagnosen och även min borderline-video. Så jag länkar dem i beskrivningen ifall ni skulle vilja kolla in dem. Men så, det var faktiskt alla frågor jag hade att svara på idag. Om ni undrar någonting mer så är det ju bara att kommentera det nere i kommentarsfältet som jag sa tidigare. Men jag hoppas att ni har det jättebra, så ses vi nästa gång. Puss och kram!